Då så, det har det blivit dags för era frågor i ämnet artros. Det är många frågor som kommit in också. Verkligen, vi är glada att Erik Rönnblad är med oss. Ska vi dra igång första frågan på en gång? Vi kör. Från Yvonne som säger så här. Jag har länge undrat varför man inte hör om att man forskar och försöker hitta något som kan stoppa artros. Och försöker stoppa artros när den debuterar. Det här är ju verkligen en folksjukdom. Det enda rådet verkar vara att stå ut och försöka lindra. Varför är det så? Ja, så är det ju egentligen inte. Det här är väl nästan Nobelpristagare på att säga. Det forskas jättemycket på det här. Både varför man får artros och hur man ska behandla den. Men vi har än så länge inte svaret på varför det debuterar. Men det forskas supermycket på det. Och när det gäller behandling, det enda rådet är väl inte bara stå ut och försöka lindra. Men det är klart att man behöver ju anpassa livet lite grann. Men det finns ju behandlingar också som vi har pratat om. Det finns ju operationer även om bara en av 10 behöver opereras. Så det forskas ganska mycket på det. Forskning på gång, och när det väl har slagit väl ut, då har vi en Nobelpristagare i medicin. Det tror jag. Bra! Bra tips. Då har vi Karinas fråga. Hon är 64 år, har fått artros. Väntetiden för operation är 6 månader till ett år. Där hon bor i alla fall. Ortopeden sa att inget sjukhus tar emot mig på grund av att jag har diabetes, högt blodtryck, jag medicinerar för detta. Stämmer det här? Jag kommer inte klara av att vänta 6 månader på grund av besvären. Nej, men det tror jag inte stämmer. Det finns ju många sjukhus som kan ta emot patienter trots att man har diabetes och högt blodtryck, även om det varierar lite vilken vårdnivå man kan ta emot beroende på vad man har för resurser och kapacitet på sjukhuset. Men det finns absolut många instanser som kan ta emot Karina trots hennes sjukdomar. Och väntetid 6 månader till ett år, det är ju för länge. Man har ju lagstadgad rätt att bli opererad inom 3 månader enligt vårdgarantin. Inom 3 månader. Så då får man kontakta sitt vårdgarantikansli och höra var man kan vända sig. Geografisk fråga kanske också. Mycket, tyvärr. Mm. Vårdgarantikansli, mycket bra. Ja. Bra att du noterar där, Martin. Linda är nästa frågeställare. Har konstaterad artros i höger höft. Dags att operera enligt min läkare sen februari 2023 då första remissen skrevs. Kan det gå så långt att det blir för sent med operation? Egentligen inte. Om man bara ser till då artrosen. Den kommer ju antagligen försämras, det gör den tyvärr med tiden. Men som regel brukar inte själva artrosen utgöra en begränsning för när man kan operera eller inte. Det enda brasklappen i det här, det är ju om man får någon annan sjukdom så att man av den anledningen är för sjuk för att kunna opereras. Då kan det ju bli för sent, men annars som regel inte. Inte för sent? Nej. Hannes har tagit sig med en kort kärnfull fråga. Hur vet man om det är artros och inget annat? Superbra fråga ju. Man måste ju förstås göra en grundlig undersökning och ställa det vi kallar för anamnes, konstigt ord för sjukdomshistoria. Och sen har vi ju en rad olika utredningar vi kan göra där röntgen är en väldigt viktig sådan för att se om det är artros. Och det är vanlig röntgen detta? Det brukar som regel vara vanlig röntgen. Den är bäst fortfarande för att se om man har artros eller inte. Sen kan det finnas andra sjukdomar som man behöver utreda eller utesluta, och då kan det finnas andra prover som man tar också. Till exempel vilka sjukdomar skulle du kunna? Reumatiska sjukdomar till exempel. Framförallt i fingrar så kan man ju ha artros och samtidigt en artrit. Det är alltså en inflammation i leden, en reumatisk. Och då kan det ju vara artriten som gör ont och artrosen ligger bara där. Och, ja. Och om det är artros, vad är det man ser då? Då ser man att det här brosket är nerslitet, så att den här ledspringan som vi kallar det, alltså ytan mellan ben och ben, som på en röntgenbild kan se ut som luft, att det liksom är för litet mellanrum mellan ledytorna. Det är ett tecken på att brosket har blivit nerslitet. Och det är det som gör ont när de möter varandra ben mot ben. Kan dels vara, sen frisätts det en massa ämnen i leden när man får den här artrosen, och det är den ofta som gör ont, alltså de här ämnena i leden. Som ger upphov till en inflammation då, som gör ont. Inger är nästa frågeställare. Hon har fått besked från ortoped att kriterierna för operation av knät är ben mot ben. Är det så i hela landet? Den vill jag svara nej på. Och
ben mot ben, då har du inget brosk kvar. Då är den där ledspringan som vi pratade om helt borta. Och då har man fulminant artros eller komplett artros eller vad man nu ska kalla det för i folkmun. Men det är ju inte röntgenbilden vi opererar, utan det är patienten och det är patientens besvär som styr. Så att har man jättemycket besvär men kanske inte jättemycket artros på röntgen, så kan det ändå vara skäl för att operera. Och omvänt så kan det vara så att man har ben mot ben men är helt besvärsfri. Och då ska man förstås inte operera. Okej. Okay. Men har fått besked från ortopeden? Ja, det låter lite kategoriskt. Lite bryskt. Man får nyansera svaret lite kanske. Lena säger så här: min mamma är 82, har artros i ryggen och höften. Hon har så ont att hon knappt kan gå, haft värk i 5 år. Kan man operera henne med tanke på åldern, 82 år? Ja. Det kan man absolut göra. Man kan ju vara 82 år och kärnfrisk och inte ta några mediciner överhuvudtaget. Och då går det alldeles utmärkt att operera. Sen kan man, finns det ju förstås en större sannolikhet att man har någon annan sjukdom med mediciner som gör att den grumlar bilden lite. Och, så. Men som, just ålder enbart som kategori för att säga nej till operation, det är... Nej. Men samsjuklighet spelar in. Är man mindre benägen att operera någon som är liksom lite halvrisig i övrigt? Ja, det blir ju alltid en riskbedömning. Alltså det är en stor operation man gör och man måste ställa den risken i paritet till risken att fortsätta att ha sina besvär. För det är klart att har man högt blodtryck, stroke-risk och så vidare och inte kan röra på sig och kanske går upp i vikt och sådär, ja men då måste man liksom väga det mot risken att genomgå den här omfattande operationen. Okej, tar vi nästa här. Anna-Lena har en gedigen fråga som handlar om injektioner som lindring vid artros. Är det en bra åtgärd för att lindra smärtan? Jag har varit hos en ortoped, fått injektioner med hyaluronsyra. Även kortisoninjektioner kan bli aktuellt innan eventuell operation. Jag har smärtsam artros i knän och en fot. Tränar genom en fysioterapeut och går på... Och vattengymnastik, vill jag säga innan till där. Ja. Tack. Ja, men de här injektionsbehandlingarna är ju ett ämne i sig. Det finns ju alternativbehandlingar, olika preparat som man ska äta. Det finns olika typer av injektioner och det finns olika krämer som man ska smörja och så vidare. Och när det gäller injektionsbehandlingar, det här hyaluronsyra är det som i folkmun kallades för tuppkam. Det använder vi oss inte av i Sverige längre därför att evidensgraden är låg. Det vill säga forskning visar på att det nog inte har den effekt man eftersträvar. Kortisoninjektioner kan ha viss effekt på smärta, kortvarig effekt, men då finns baksidan av medaljen och det är att kortisonet kan bryta ner vävnaden, det vill säga det kan göra att du får mer artros på längre sikt. Aha, så det blir värre. Ja. Så att då har du liksom lindrat symptomen här och nu, men det finns en risk att det blir sämre över tid. Men å andra sidan så finns det de som får en kortisoninjektion en gång i halvåret och kan vänta med den här omfattande operationen. Och då kan det förstås vara värt att ta den risken. Med tanke på det du säger om kortison, hur försiktig är man med att föreskriva det? När det gäller att ge kortisoner i leder så är vi inte jätteförsiktiga. Vi gör det, men vi brukar rekommendera att man inte gör det vid upprepade tillfällen. Så att det kanske är, vissa säger att man ger det max 3 gånger. Och sen ska man inte ge det för ofta. För man kan få en systempåverkan, alltså att det påverkar hela kroppen. Och, så att vi brukar säga att inte oftare än var tredje månad. Monikas fråga lyder så här: har fått artros i stortån på båda fötterna, sprider sig i kroppen, så att jag kan misstänka att stelhet i höfterna också kan vara artros. Är det besläktat på något sätt? Nej, alltså ja. Man kan väl säga så här, har man en genetik, alltså ärftlighet för artros, så kan man ju tänka sig att man kanske har den ärftligheten i flera leder. Men vi brukar inte säga att det sprider sig på det sättet. Nej. Att om du har artros på ett ställe så kommer du med största sannolikhet få den någon annanstans också. Mm. Så brukar det oftast inte förhålla sig. Nej.
Okej. Anders säger så här: jag är 63 år, har artros i ländryggen. Jag har fått ett rehabprogram som jag tränar, men oftast bara när smärtan ökar. Jag har fått svaret från fysioterapeuter att jag aldrig mer bör löpträna. Jag har tidigare bland annat sprungit flera Lidingölopp och önskar att jag har fått fel information. Kan och kan börja löpträna igen. Vad tror du? Nej, men vi brukar ju prata om aktivitetsanpassning när man har artros, och där kan ju en aktivitet som till exempel löpning vara någonting som man behöver avstå ifrån. Mm. Men återigen, det är individuella variationer i det här. För vissa så funkar det bra att springa, och då kan man förstås fortsätta med det. Men det kan vara bra att föra någon form av smärtdagbok och se. Är det så att man alltid får jätteont dagen efter man har sprungit, man kan inte sova på 3 nätter och så vidare, då kanske inte löpning är det absolut bästa. Mm. Sen är ju Lidingöloppet 3 mil i kuperad terräng. Det finns ju lättare lopp också. Ja. Ta sig an. Ja, just det. Precis. Ett litet tips från Martin Järborg. Men imponerande, Anders. Ja, verkligen. Ja. Vi tar Hans fråga. Vad det innebär? Nu var vi där. Aktivitetsanpassad träning. Mm. Ja, nej, men, och det är ju också så här att man måste också se till vad man gjorde för träning innan man fick sina besvär. Och i synnerhet om man till exempel ska genomgå en operation. Då finns det vissa som frågar, men får jag någonsin åka skidor, alltså utförsåkning? Och det är klart, har man åkt jättemycket skidor tidigare och känner sig väldigt, väldigt trygg med det, då är det ju sannolikt okej. Okay. Men har man aldrig provat utförsåkning, kanske då kanske det är dumt att ge sig på det. Och samma sak med löpning. Så att det blir en form av känn efter hur det påverkar kroppen och anpassa utifrån det. Jag tror vi hinner med sista frågan här också. Den är från Ann. Hon säger så här: jag har artros i tårna och bulorna skaver i skorna. Använder filtringar, men det är inte så stor hjälp. Finns det något att göra åt problemen? Jag går inte några promenader på 1 timme eller 2. Under 1 timme kanske hon går. Men... just det. Filtringar, det låter ju som att hon har någon form av inlägg i skorna då. Mm. Där finns det ju andra typer av inlägg man kan använda sig av. Man kan ha ett inlägg i framfoten som lyfter upp framfoten och skapar lite mer plats för tårna. Mm. Man kan också använda skor som är lite rymligare i främre delen, tåboxen som det kallas. Mm. Sen finns det också operationsmetoder för att få bukt med artros i tårna som kan vara ett alternativ. De här bulorna de beskriver låter ju som en sån här hallux valgus där tån pekar ut väldigt mycket. Det låter jättejobbigt för han faktiskt. Det finns också åtgärder för att få bukt med det. Mm. Okej, okay, hoppas Ann och alla andra får hjälp där ute. Tack så mycket Erik. Tack, för Erik. Detta. Tack.